Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, marknaden fortsätter att slitas mellan hopp och förtvivlan. Och just nu är nedgången i Stockholm ungefär 2%. Ja, det fortsätter att vara deppigt, minst sagt. Och vi fortsätter att leta aktier som vi tror kan stå emot bra. Men innan det ska vi deppa lite till. Och det tänkte vi göra med ett par grafer som man kan kalla a blast from the past. Kanske. Och det har att göra med de här credit default swaps. Så vi tänkte börja titta på den första som kommer här. Och det är alltså... Man såg för ungefär en vecka sen så började det röra sig på CDS-marknaden för europeiska banker. Spreaden för den italienska banken, jag tror faktiskt det är världens äldsta bank, Monte Paschi di Siena, gick på kort tid från 300 till 600 punkter. Ja. Vi har ytterligare en graf som visar att det är en ungefär likadan utveckling för Commerzbank och Deutsche Bank. Inte riktigt på lika dramatiska nivåer, men det pekar åt samma håll. Och problemet här är framförallt för nya italienska banker att nya regelverk gör att man inte får skapa en bad bank med statliga pengar, utan det räknas som otillåtet statsstöd. Så frågan är helt enkelt, vem sjutton ska ta den här smällen? Rulle, kan det här vara liksom upptakten till nästa kris? Ja, det får man väl ändå konstatera. Det är ju en del i någonting som har pågått i och för sig ett tag. Omstruktureringen av banker i Europa har väl... Ja, man har kommit olika långt, får man väl säga. Och Italien kanske inte har kommit så långt som många andra. Men man behöver nog mer. Det handlar väl i huvudsak om hur mycket man vågar finansiera de här bankerna och hur pass allvarligt det kan bli. Men jag kan säga att jag är inte någon expert på CDS-er. Jag hoppas att jag inte skulle börja prata om det igen. Det var ju populärt ett tag, men det har gått så lång tid som man faktiskt glömt bort hur det var. Men allvarligt naturligtvis. Vad säger du då? Hur, det här kommer bli jättejobbigt för ECB. Eller kommer det bli jobbigt för ECB? Ja, eftersom de här redan försöker göra en massa grejer, så då behöver de göra ännu mer. Så kanske måste ta ut sin, Draghi måste ta ut sitt bazooka igen. Men det är klart att det, ja, och marknaden behöver inte så mycket för att oroa sig just nu. Så det är den också som är... Vilket vi tyvärr bidrar till då, ja. Att öka oron här. Rulle, du har med dig en graf som egentligen är ganska... Så den visar att läget inte är helt lugnt, men det är långt ifrån kris, kan man väl säga. Ja, just det. Det här är ju... Bankerna i USA får ju löpande skicka in hur mycket de lånar till allmänheten och till företag. Och den här visar då en graf över en ganska lång period. Och man kan notera att när 20% av bankerna börjar då säga att det är ganska tajt för sin utlåning, då brukar det där leda till... klara förändringar i den ekonomiska tillväxten. Och nu ligger man alltså runt nollan, men har handlats upp en del här under de sista åren, får man säga. Det förklarar också en del av den tightening som vi har sett i USA. Men ändå är det så att det är inte på någon nivå än som liksom är riktigt oroande, får man väl säga. Sen får man väl följa det här löpande. Men det finns anledning att vara... Det är ju som du sa alldeles nyss, man letar ju efter anledningar för att hitta recessionsvarningar eller annat. Men den där indikerar i alla fall inte att det är någon precis i omedelbar närhet. Vi kan ta den grafen och jämföra med börsen också, som vi också har en graf på. Och då har man gjort den inverterad för att det ska... Vad kan man säga om den här korrelationen då? Ja, den visar väl lite samma sak, att just när det är då dramatik så har ju börsen en tendens att faktiskt tappa ganska mycket. Men den visar också att när vi hade de här problemen 97-98 där, så åkte ju faktiskt den här siffran upp över 20%, och då lyckades man ändå hantera det där utan att det fick någon större effekt på börsen. Och då hade vi ju samma typ av kris, det vill säga oljekris, och du hade någon hedgefond som gick under, och du hade ganska stora rörelser på emerging markets. Så att det betyder ju inte att det inte ska bli samma sak igen, men det visar i alla fall att det går att göra någonting åt det. Och det råder ingen tvekan om att det är negativt tolkningsföreträde på börsen just nu. Ja, absolut. Det är så mycket banker som är också, som äger en bank i Italien. Kolla på franska banker till exempel. BNP är stort, Crédit Agricole också är stort. Så det kan smitta ganska snabbt. Just det, den där smittan. Ja. Den där smittan. Ja. Ska vi titta på den grafen som Adolf hade med sig också, bara för att vad ska man säga, sista nageln i ögat. This time it's different. Ja, det blir man inte så jättepigg av. Ja. Vi har visat varianter på den här. Ja. Att man tror att det ska följa med samma börsutveckling som vi har sett andra gånger när vi har haft en bear market. Exakt. Men det är annorlunda den här gången, säger du.
Ja, precis. Nej, det... ja, det kanske är den som leder första, på första krisen. Då var det bankerna. Och nu var det kanske lite mer olja som började. Och jag vet inte om det blir... Det känns som det blir lite mer och mer jobbigt mellan Saudien och Iran. Så kanske olja kommer att gå upp, men sen bankerna ska fortsätta falla. Så det är alltid någonting som oroar, precis, igen, oroar marknaden. Så... Och nu är man extra orolig för allting, verkar det som. Det spelar ingen roll vad som händer. Och på tal om det kanske vi ska prata om dagens rapporter. Precis. Assa Abloy levererade faktiskt en stark rapport i morse. Omsättningstillväxten var 5% organiskt. Och om vi tittar på en graf så är det här faktiskt en stark och stabil nivå. Till och med lite starkare senast man gjorde det var i Q1 2015. Dessutom så höjde man utdelningen 22%. Och det här var mer än marknaden hade väntat sig. Men aktien faller nästan 7%. Och så här sa Johan Molin om tillväxten 2016 när vi pratade med honom före konferensen i morse. I stort sett en oförändrad situation som vi ser där Amerika går hyggligt och där vi ser Europa som har förbättrat sig. Och övriga tillväxtmarknader då har det kämpigt, så att en försiktig gissning för hela året är väl att vi växer kanske 2-4%. Det beror lite på utvecklingen, tror jag, på börsen också. Hela den här intervjun kan ni naturligtvis se på efn.se. Inte konstigt att man inte belönar ett sånt här bolag. Det är det vi har velat se. Tillväxt, han säger att de ska kunna växa 2-4%, inte jättemycket, men att ändå kunna lova det i den här miljön. Och så faller aktien. Nu är det ju en av börsens absolut mest utländska ägda aktier. Och det är väl också då att de kommer från en ganska hög värdering. Och sista veckan, och framförallt kanske i fredag, såg man ju väldigt tydligt att man drog ju på de aktier som har väldigt höga P/E-tal. Så det kanske är en kombination av fler saker. Det är ju inte direkt bolagsspecifikt, utan det är väl snarare så att aktien, trots att den var ner 7-8% redan förra veckan, så tar man en sväng till. Och jag tror inte att man ska... Alltså, det är inte fel på bolaget på något sätt, utan det kan vara att man kommer från hög nivå och för säkerhets skull så tar man hem lite vinster. För det är ju en aktie som har gått fantastiskt. Men vi har ju sett tidigare rapporter som har kommit där antingen utdelningen har varit bättre än väntat eller tillväxten har varit bättre än väntat. I början av rapportperioden så belönades de aktierna för dem. Vi hade Elanders, vi hade Castellum och så vidare. Mm. Nu kommer ett bolag. Visst, marginalen är sämre, men såväl utdelningen som tillväxten är alltså bättre än väntat. Säger det här mer om att marknaden har förvärrats under den perioden än rapporten i sig? Ja, men det är samma sak som förra veckan med Novo Nordisk. Ja. Rapport var ungefär inline, men folk tyckte att det var inte tillräckligt för ett bolag som är ganska dyrt. Så det är precis som du säger. Jag har en massa kunder som är fokuserade på tillväxt, till exempel, som kan köpa aktier bara när organisk tillväxt ligger på 5%. Mm. Så på deras guidance, på Assa Abloy guidance i morse, då var det kanske inte tillräckligt. Och sen, ja, min fråga är väl lite grann, hade det varit tillräckligt för två veckor sedan? För det känns ju som någonting kanske har hänt i marknaden. Mm. Det är ju fullt möjligt. Man får det jättejobbigt om man bara kan köpa bolag som kan växa över 5%. Ja, absolut. Det är ju ändå lite märkligt eftersom vi nu ser en successiv förändrad syn på tillväxten i världen. Och då tycker man ändå inte att det är... Jag hade nog trott, om jag ska vara fullt ärlig, att man skulle belöna topline-tillväxt och inte straffa fast det kommer in. Och så här. Så att, på något sätt känns det som att det... Ja, man plockar fram pengar i de som har gått bra och för säkerhets skull. Man vill inte sälja Sandvik och Volvo på kanske vad då, 5 års lägsta. Här kan man ställa en aktie som är uppe då, från 30-40 kronor till 170 på 4-5 år. Mm. Ja, det blir ju ett enkelt call på något sätt i det perspektivet. Och sen också marknaden kanske tänker att 5% organisk tillväxt och sen marginal ligger lite under förra året. Så det är... en punkt för att lättpunkt för att öra marknaden. Det är en annan aktie som är ner 6%, Arkam. Lite kort om den rapporten. Ja, de gjorde väl sitt bästa kvartal någonsin, tror jag. De hade ju en fantastisk orderingång på nya maskiner, 29 stycken. Och nu var väl earnings då, eller alltså vinst före skatt var sämre. Men det berodde lite på ett litet ändrat system, en förändrad syn på i finansnettot. Men jag tyckte det var en fantastisk rapport. De hade ju en topline-tillväxt. Och det här är ju ett bolag som är i förändring och kommer visa tillväxt under många, många år. Så att, ja, för den som inte har aktien tror jag man kan plocka upp den. Aktien är drygt nästan 9% nu. Ja. Ja, jag vet inte om man ska skratta. Det kanske var dumt. Deputerar i alla fall.
Deppigt är det. Och vi fortsätter att stånga oss blodiga och vill höra om aktier som man kan äga i det här klimatet. Adolf, du vill gärna lyfta fram Stora Enso. Ja, jag tycker att det är... Vi har pratat bara om svårare situation i marknaden, så det är kanske inte den bästa bolag som man vill lägga. Bara förra gången jag var där och pratade. Du får inte snacka ner ditt eget case. Nej, absolut inte. Men jag tycker att den där vi pratade om, Assa Abloy, den är ganska dyrt. Stora Enso, den är jättebilligt. Vi tittar på, vi har ett par grafer på Stora Enso som vi kan titta på. Då har du jämfört dem med Billerud och Holmen. Holmen är ett bolag som jag snackat om här tidigare. Det gick inte riktigt som du har tänkt. Det här är alltså kursutvecklingen, va? Och det blir mer och mer en liten Billerud, eftersom de har försökt att växa inom packaging, Stora Enso. Och papper, de använder papper för att finansiera hela tillväxt inom packaging. Och just nu ser vi att deras CapEx-program är nästan slut. Och att de säger att papperpriserna går upp. Mm. Och om vi kan kolla till exempel mot Holmen eller UPM, aktier har varit ganska svagt de senaste tiden. Så papper, folk tänker inte på papper och det blir en ganska positiv effekt på EBIT. Sen du har positiv forex-effekt också. Mm. De ser att packaging efterfrågan växer. Du köper den, som sagt, vi pratade om dividend. De har ökat dividend första gången sedan 5 år tillbaka. Så okej, det är kanske lite risk, men jag tror gärna en sån där risk. Men värderingen då kan vi titta på. Den ser inte heller så här utmanande ut. Nej, det är... Du kan se. Det här är alltså EBITDA, va? Mot de andra också. Ja. För oss den ligger just nu, den är i konsensus siffror. För oss det ligger under 5 för Stora Enso. Så det betyder 30% diskont mellan packaging eller papper. Så det är lite för mycket för oss. Har du tittat på Stora? Nej, det var ett tag sedan faktiskt. Får du göra det? Ja, får göra det. Det låter intressant. Ja. Bra. Du, Rulle, vi har ju pratat om det här med tillväxt, hur viktigt det är. Nu verkar ju marknaden skita fullständigt i det. Men vi gnetar oss kvar i det. Tre bolag som du har tittat på rapporterna. Det är Adnode, Vitrolife och Elanders. Vi kan titta på hur de har gått mot varandra. Och det här är alltså tillväxten i det fjärde kvartalet. Den blåa är omsättningen och den andra är EBIT. Fina tillväxten nästan rakt igenom. Mm. Och det är det här man ska ha, tycker jag. Alltså det var, jag tog med de där tre mest för att visa att det inte är så många bolag som man kanske ser upprevidering av estimaten just nu. Men alla de där tre bolagen har ju det. Och Elanders, vissa det har ni pratat om för Vitrolife i fredags var ju en fantastiskt bra rapport, får man säga. Nu är ju utmaningen är naturligtvis att man har ett P/E-tal på över 30 och levererar på det. Men det går inte att komma ifrån att de har ett fantastiskt momentum. Och de har ju en exponering på Kina som alla är rädda för. Men de har ju på ett annat segment som man kanske då kan tycka var positivt. Och Adnode är ju ett bolag som löpande förvärvar och levererar. Så jag tyckte det var lite kul att ha med att det finns faktiskt bolag som man också reviderar upp västnätmaten på. Och aktierna har ju gått fantastiskt bra. Vi kan visa hur de har gått sista halvåret. Och det enda man blir lite orolig för, det är ju om marknaden fortsätter att vara sur, att man kommer straffa de här också. Ja. Oavsett hur tillväxten ser ut, just för att de är vinnare. Liksom. Ja, så är det absolut. För de har gått fantastiskt bra under den här perioden. Ja, alltså det är väl så att de här bolagen visar ju, de kommer ju ha en vinsttillväxt även 2016 eftersom de har ett sånt bra momentum. Och de här tre har jag ju haft med på min så kallade tillväxtlista. Just det. Och det visar i alla fall att det går att leverera på estimaten. Sen får vi se kanske hur länge då, men flera av de här bolagen har ju inte så mycket Kina i sig som man behöver vara så orolig för. Utländska ägare är inte så mycket med i Elanders, men jag såg ganska mycket utländska ägare som har köpt Vitrolife. Så det är kanske lite risk. Det låter som ett bolag som kan köpas upp, eller inte? Ja, det tror jag. Det är någon löpande risk. Det tror jag det finns. Vi hade ju vd:n på lunch för ett halvår sedan. Och han sa väl som den största risken är att vi inte växer tillräckligt fort. För då är det någon som säkert kommer att titta på det här. Ja, lite ljus i mörkret får vi hoppas. Annars, liksom, vad är magkänslan nu? Ska det fortsätta när jag tar till? Snabba svar. Just nu är det ganska tråkigt. Ja, det är ju börjat närma sig lite obehagliga tekniska nivåer. Alltså man är ju nere på exempel på SP500 där man var förra någon gång i oktober där och tidigare man backar tillbaka 2014. Så att, ja, vi får se vad det tar vägen. Frågan är ju vad marknaden letar efter här för att kunna i så fall vända upp från den här nivån. Ja. Det var ju en väldig korrelation till oljepriset och det har ju ändå stabiliserat sig lite här sista månaden får man säga. Men det kommer ju verkligen som det kommer att handla. Du berör ju några saker som
börjar komma. Så att, ja, man får se om Riksbanken kanske sänker... Riksbanken ska rädda världens börs. Ja, vi får se vad de gör. Men jättemunter öppning på veckan, tycker jag. Men jag uppskattar i alla fall att vi har gäster som trots att det är så bäst vågar komma hit och pusha för några aktier. Absolut. Och det har vi förhoppningsvis imorgon också. Vi är tillbaka som vanligt 11:45. Då kommer bland andra Johan Nilke. Ses senare då.